chatten och lyser upp hela natten. Det är plus ett om kammaten. Hon inte fin, hon är vacker. Hon inte goish så behöver inga ögon i nacken. Men om hon kommer och testa, då jag får ner han på backen. Hon och jag är som jag och min Glock, baby. Det finns inga andra, baby, det finns inget stopp, nej. Hon är som Azzy, jag som Zutte blir en cocktail. Hon har fått Benny Matt fast med svärd och hon har fått mig. Du och jag kan slösa tid, du och jag kan röka weed. Folk de matar på mig för att Benny kan förstöra beats. Tror mig kan förstöra liv, kommer med min mörda beat. Man är tom om du vill köpa keys. Men tillbaka till ämnet, vem är gata som henne?